Uppgift nummer 19. I en affär säljer man motbeställda mattor. Priset för en matta är 295 kronor per kvadratmeter och att sätta kant på mattan kostar 120 kronor per meter. Vad kostar en rektangulär matta med måtten 2,5 meter gånger 3,20 meter som ska kantas runt om? Så jag skulle göra här nu då. Då har vi 3,20 meter och sen 2,5 meter. Så. Och arean på den, jag skriver här uppe. Arean på den är lika med 3,20 multiplicerat med 2,5. meter. Så har vi, oj, 3,20 multiplicerat med 2,5 meter. Så har vi 8. Då får vi 8 kvadratmeter. Så 8,0. Och sen om kretsen på den har vi 2 multiplicerat med 3,2. Och därmed 2 multiplicerar med 2,5. Multiplicerar med där. Och det här är meter. Så har vi 6,4 plus 5. 11,4 meter. Nu ska vi titta på kostnaden nu. Kostnaden. Här är A. Då har vi 8,0 kvadratmeter som skulle kosta, hur mycket kostar den? 295 kronor per kvadratmeter. Och därmed, den ska kanta också. Så har vi 11,4 meter och det kostar 120 kronor per meter. Den meter blir 1. Den meter blir 1. Så har vi bara kronor. Så 295 multiplicerar med 8. Så har vi 2360. Och därmed 11,4 multiplicerar med 120 är 1368 kronor. Så har vi därmed 2360. Så totalt är det 3728 kronor för den där mattan. Vi tittar på B då. Så, vi står här. I mataffären vill man använda sin dator för att skriva ut räkningar. Då behövs en formel för beräkning av priset på kantade mattor av olika längd och bredd. Ställ upp en sådan formel. Som vi kallar den här för A. Heter B. Så har vi arean på den är lika med A multiplicerat med B. Och omkretsen på den är 2A och därmed 2B. Så. Och priset egentligen är, priset är lika med 295 multiplicerat med area. Och därmed 120 multiplicerat med omkretsen. Så har vi 295 multiplicerat med area är AB. Och därmed 120 multiplicerat med 2A och därmed 2B. Förenklar vi lite till. Antingen ni kan göra så här. Här kan man faktorisera 2. Så har vi A plus B. Parentes istället. Så har vi 120. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med A och därmed B i parentes. Så har vi 295. AB och därmed 240.
A plus B i parentes. Jag skulle kunna skriva som formel den här gången.